Vi fortsätter på temat med likformighet och likformiga trianglar egentligen. Nu handlar det om någonting som heter kongruens. Knepigt ord, men det är inte så jätteknepigt här egentligen. Det är så att förra gången då hade vi likformiga trianglar som såg likadana ut, men de var olika stora. Men nu är det ännu mer likt. Vi har två figurer, i det här fallet trianglar som jag kommer att visa här. De är likadana. De är inte bara har samma form och olika stora, utan de är precis likadana. De har lika stora och de har samma form. Här har vi tecknet för kongruens. Det är ett lika med och så sen en liten våg ovanför. Och då finns det tre olika kongruensfall, kallar man det för. Om två trianglar ska vara kongruenta. Så för det första så finns det ett som heter SVS. Det vill säga sida, vinkel, sida ska vara samma. Och då har vi så här att en sida är lika lång som en sida på den andra. En vinkel är lika stor. Och en sida är lika stor som en annan sida. Så att de ligger bredvid varandra så här. Då är de här exakt likadana. Lika stora och har samma form. Nästa kongruensfall heter SSS, sida, sida, sida. Och det är att en sida är lika med en sida, en annan sida är lika med en annan sida och en tredje är lika med en tredje. Och det säger sig självt, jag menar, då är det samma sidor på båda. Och det tredje, VSV, vinkel, sida och vinkel. En vinkel är lik med en vinkel, en sida är lik med en sida och en annan vinkel är lik med en annan vinkel. Så det var kongruensfallen. Räkning på det här. Vi ska beräkna x och y. För det första ska vi kolla, är de kongruenta de här? Vinkel, sida, vinkel. Och där har vi samma vinkel som där. Där har vi samma sida som där. Där har vi samma vinkel som där. Ja, hur var det där nu då? Ja, det är det tredje va? VSV. Skriver vi det här först. VSV, vi vet att de här är kongruenta. Ja, det betyder att de är lika stora och har samma form. Så den här vinkeln kan vi utgå ifrån till exempel för att veta x. Den där, det måste ju vara den där. Så då kan vi säga direkt att x är 2. För om jag skulle ta den här och skulle jag vrida på den. Jag skulle göra så här till exempel. Så, då ser de ju lik ut. Kan låta den stå så länge. Nu ser vi att den där och den där är samma. Så x är 2. Och då måste ju den och den vara samma. Och då kan vi säga att, ska man kunna skriva också, att y, den är 4. Och märkvärdigare än så här är egentligen inte med kongruens. Man kan få vrida på trianglar ibland, men annars är det bara kolla. För de ska ju vara lika stora.